Ce mai abbiamo fumo per nostro problema? Ja. Vad har du fått dig när du sover? Antingen t-shirt och kalsonger eller naken. Vad är det konstigaste stället? Lo. Kina. Somnar du i ja. Nej, jag visste inte att jag var på väg, men det var bara lite lustigt. Hur många gånger trycker du på snus?